Det är en väldigt konstig reaktion på hundarna. Morran går med låg svans, vill inte gå vidare. Tittar. Viktor har svansen mellan benen. Så att vi har varg framför oss just nu. Vilket tydligt syns. Den har nog precis passerat förbi oss, framför oss. Alla går med låga svansar. Det här är inte normalt. Morr reagerar med att hon visar tydligt att här ska vi inte gå. Så att frågan är vart den är. Den har gått den här stigen. Den har gjort den alldeles nyss. Det är nästan panikkänsla på hundarna nu. Så att jag tror att vi väljer ett annat håll. Det här är alldeles för tydligt. De kryper på backen i princip.